Det är söndag kväll och vi har varit till, vad var det, Hälsingland. Ja. Och hämtat nya projektet. Det blir en mini-delivery. Ni kan få se en sneak peek. Så vi håller på att städa här nu. Ska vi ta in den? Så ni ser hur det ser ut. Som har lagt ner sjukt mycket tid med att förminska en duett. Det är en folkabuss. Det är lite skillnad. Ja, vad ska jag säga då? Vi är ute på jakt efter lite grejer till Dutten. Vi har hittills har vi hittat två stycken bakskärmar och två stycken lyktor som vi ska ha som mock-up, demo, grej så vi vet hur vi ska göra, så vi ser proportioner och sådär. Vi kommer att få lov att skala ner precis allting. Men vi har i alla fall en start. Det är alltid något. Idag försöker vi sektionera ner de här PV-skärmarna. Jag har fått lägga lite kreativa snitt här. Punktat ihop, kollat formen. Ska vi bygga ner den ursprungliga byggherren har ju haft den här som en roddhytt. Och vi ska bygga om den lite mer som en delivery, mini delivery typ. Gör vi infästningen för bakskärmen. Det här gamla hjulhuset ska vi kapa ur. Nu ska vi lägga i här framkant. Rensa. Nu gör vi infästningen för skärmen. Lägger dit skärmen, punktar fast den i den där och sen kan vi bulta lös bultarna. Så har vi en bra skärminfästning. Och hämtade 12-tums hjul på Biltema som egentligen inte är släpvagnar, men det är diagonaler och alltihop. Så där kommer det se jävligt bra ut. Då ska vi skära ur navet och ändra till, det blir mest troligt Hillman framvagn och bakvagn på. Vad heter Hillman? Jag vet inte, 57 alla. Ja, 57 Hillman, det är trebultat. Jävligt liten framvagn och jävligt liten bakvagn, så det kommer bli passa bra till den här. Här håller jag på att lappa i framskärmen och bitarna som vi har. Det här är väl något som tidigare ägare har kapat ur och bänglat. Jag vet inte riktigt vad de har gjort, men vi börjar få ju till den. Rud håller på med bakskärmen, infästningen fram mot fotstegarna. Thank you.
liten läpp in där vid tröskeln. Slakta Hillman för att ta Rud har tagit fram vagnen så han kortat av den där 20 cm tror jag var. Ja, 22. 22 ja. Så ska vi ta rattstång, styrsnäcka, styrstag, framvagnsbalkarna. Ska vi ha återanvända. Nu ska vi använda bakaxeln. Dämparna. Nu håller vi på med ramen till dutten. Och Rud kom på ett rätt enkelt och smidig lösning på och hur vi ska få ramen att passa med golvet. Så gör vi en träram nu. Som vi sen lyfter ut och mallar ramskenorna med. Då har vi köpt U-profil, mockad. Som vi ska köra ramskenorna på. Och framvagnen har Rud, han har varit duktig. Han har kortat av den och monterat bälgar. De är där någonstans. Där inne bälgarna. Nu är den bottnad. Och sen vart det väl hur mycket slaglängd vart det på? Jag tror man kan göra ungefär 14 cm. 14. Mm. Jag håller Rud på att kapa till böjarna till ramen. Då har vi börjat med rampiperna. Nu börjar jag lägga ut böjarna efter trämallen och så punktar vi ihop dem och sen kapar vi dem så får vi ett rätt snitt. Kan vi bara lappa ihop där. Bara. Rud har varit flitig och gjort ramskenorna. De är dock bara punktade, men vi tänkte vi ska lyfta på kaross och montera bakaxel. För att se så allting lirar så vi inte gör bort oss, eller tänker galet. Så nu blir första gången karossen får möta sin nya ram.
lite drag. Yeah.